han glad och konversabel, ringer ingen telefon. Är man drömsk och irritabel, är det bråttom härifrån. Det är skönt att bara vila någon gång, medan skuggan smyger bort från min balkong. Är man pigg och resonabel, är det dags att gå i säng. När min sång blir acceptabel, har den ingen bra refräng. Det är bäst att varva ner sig med en bok. När min sång blir vrång och allting går på tok. Och när min klocka ger hals var jag upp ur drömmen och vidare ut i köket som en pil. Och rusar efter en buss i vinnande stil, men missar och haffar en bil. När man inte alls vill knega ska man jobba hela dagen. Och när dagarna blir sega blir min skalle likadan. Det är svårt att sitta stilla med en bok, när min tanke blir förvirrad och för klok. Känner för att mysa ska man alltid därifrån. När det sen är dags att mysa vill du spela grammofon. Det är skönt att vara ensam någon gång, medan regnet döser ner på min balkong. Medan regnet döser ner på min balkong. Medan regnet döser